när jag räknar ett, ett, då är det go time, Victor. Hundra. Hej och välkomna till vår första mukbang. I just want to do mukbang. Mukbang är någon som kommer från Asien. Se klipp. Och sen så såg vi att Therese Lindgren hade gjort en mukbang. Mukbang. Och då tänkte vi, vi vill också göra mukbang. Ja, och eftersom Therese Lindgren är årets youtuber, så tänkte vi, vad är det hon gör för att bli årets youtuber? Det är mukbangs. Ja. Och mukbang är alltså det när man äter någonting på film. Ja. Vi ska förklara. Precis, det är och samtidigt du pratar om maten antar jag. Ja. Så, ja. Så det ska vi göra nu. Nu ska vi äta på film och prata om maten. Och eftersom Emil aldrig provat sushi och eftersom det här är ursprungligen från Asien, så blev det sushi. Du äter dem inte så där, du bryter av dem. Nej, Emil. Nej. Jag är stark. Ja, och sen så gör du så här för att man kan få massa flisor i fingrarna. Ja. Gör man gärna så här. Som att man gör en eld. Tänk om det blir en eld nu, Joel. Det man gör innan man äter sushi är att dricka lite miso-soppa. Hur gör man det med pinnarna då? Man kan få upp. Du har ju inte tagit det då. Emil vill inte ha det, men jag har ju det. Nej, du har inte tagit miso-soppa med fel burk. Ja, miso-soppa. Det var god. Ja, vad tycker du, Emil? Än så länge. Ja, soppan, vad är det du ser framför dig? Jag ser lax och jag ser soja och avokado och tonfisk och någon annan fisk. Jag inte kommer ihåg vad det var. Du tog en avokado för han kan inte äta räkor. Kan äta räkor, men jag tycker det smakar. Den har en smak som jag skulle referera till som äcklig. Man säger väl inte äcklig, man säger väl inte så god bara. Nej, äcklig. Okej, okay, då tar man först sojan. Jag har ätit den redan. Du häller i glaset. Jag har gjort det. Och sen så tar du nu wasabin. Okay. Som är den gröna pasten här då. Ta lite av den. Ner i glaset och rör om. Jag där dig, Joel, att äta all wasabi på en gång. Jag tänker inte. Victor, du gör det inte. Vad händer ifall jag gör det? Där man börjar spy. Nej! Kommer den här kunskapen? Various hemsidor och tv-serier där de äter sushi. Oh. Det var starkt, eller? Vad åt du för någonting? Wasabi. Nu tar man en sushibit. Ja, men det är så. Ska man ge det här först eller? Så. Ja. Sen tar du en sushibit. Victor, är du klar? Sen tar du en sushibit och så doppar du och så äter du. Och så gör du med alla andra sushibitarna också. Skål. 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 Det är min första sushibit, hörni. Någonsin. Mm. Då kör vi. Jag är faktiskt lite nervös. Ja, nu kör vi. 1, 2, 3. Var det gott? Oh, nej. Vi får liksom ingen reaktion nu. Han gillar inte. Han är arg. Jag tar med en till. Jag var väldigt hungrig. Emil, för fan. Nej. Han gillar inte. Det var faktiskt väldigt gott. Jag tycker faktiskt det var väldigt gott. Det smakar inte alls som jag trodde du skulle göra. Vad trodde du skulle smaka? Motsatsen. Tänker smaken av sushi och så tänker ni motsatsen. Och så kan ni tänka att det var det jag tänkte mig att det skulle smaka. Det här då, vad är det här för någonting? Joel, vad är det här för någonting? Det är rullar med gurka, avokado och fisk. Okej, okay, jag doppar den här också. Jag tycker att ni som tittar på det här borde äta sushi, så blir det liksom som om ni käkar sushi med oss. Det ni äter ser jättegott ut. Jag tycker för sig inte det. Oh, nej, kolla. Det här är ett klassiskt. Kolla. Den ramlade av. Det där har aldrig hänt mig när jag äter sushi. Fan, nu tappade jag min sån här. Ja, Victor, du går sådär då. Nej, men vad gör du? Leker med maten. Jag försöker äta, Joel. Jag försöker äta seriöst. Den där är inte helt komisk. Men den är ju alldeles röd. Nej, jag äter tonfisk och burk, Joel. Vad brukar man få färg då? Inte röd. Men det här är rå tonfisk. De brukar säga det. Vadå de brukar säga det? Vem säger det? Nu ska vi ha X-Files musiken. Ska jag äta den här tonfisken nu? Vad gör det du? Är du missnöjd, Wille? Nej. Gillar du inte sushi? Jo, det gör jag. Jag älskar sushi. Just det, har ni laddat ner vår app? Nu, det kommer precis upp till vår app. Som den har uppdaterat en massa buggar som buggades förut. Inte för att den har varit så buggad. Nej. Våra nappar har inte varit så buggiga. Nej, nu finns det i alla fall fixa på de buggarna som ni antagligen inte ens märkte. Exakt. Så. Problem ni inte hade är ännu mindre problem. Yes. Exakt. Och
Det finns även en uppdatering nu, så att man kan ha polls i appen, så ni kan ställa frågor till oss och vi kan ställa frågor till er. Och så kan ni ställa frågor till varandra. Självklart är jag ju klar. Du var också som det gör man att äta upp maten snabbt. Det är ju det man inte ska göra. Nej, men jag äter upp den i min takt. Det är bara ni som... Ja. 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 Svullar i sig. Emil, ja. Du kan fråga dem på YouTube-video nu om det såg ut som jag svullade i mig om det, eller om jag åt i normal takt. Snälla, jag ber er. Skriv att han svullar ner sig. Inte bara det, utan lägg upp en bild på när Joel svullar sig. På appen, gör det på appen. Jag måste fråga Joel. Oh. Vad är det, Viktor? Måste du sitta och kvälja? När den som har gått till en middagsbjudning och så sitter någon på andra sidan bordet och bara... Ja. Och så frågar man bara, är det bra eller? Ja, det är bra, det är bara att jag är... Men har du svårt att äta med pinnar? Nej, absolut inte, jag försöker ha kul också. Jaha. Jag gick just det där. Var det gott, Viktor? Ja. Kan jag ta din misosoppa eller? Kör. Inte för att jag svullar, men... Jag tycker vi ska ranka sushi. Vad har vi rankat system då? Man har 5 poäng att välja. Och du kan ge 5 Emil, du kan ge 5 Joel. Och jag kan ge 5 Viktor. Då är det dags för parten som ni alla älskar så himla mycket. Och det är då rankingen av det här sushi. Mukbangen sushi. Hur vi tyckte om, hur mycket vi gillar den. Ah. Och Joel, du kör först. Jag börjar. Hur mycket tyckte du om sushin, Joel? Jag har hur tyckte du att den sushin smakade? Jag har det. Vad var det du gillade? Hur kändes den på din tunga? Smakar den gott i det jag försöker fram? Ja, den Joel. Var god. Joel. Ja, vad vill du? Ska stäba dig? Såhär, det var bra sushi, men jag har smakat bättre. Det var bra lax, det var bra soja, bra wasabi, inte för stark. Jag gillar inte när det är för starkt. Men overall en trevlig upplevelse. 3,5 Joel. Den var 3,5 Joel. Tre Joel och en död Joel. Tre Joel och en avliden Joel. Nej, alltså jag blev faktiskt oförväntad. Jag blev faktiskt lite mer mätt än jag trodde det skulle bli. Men 2,5 kanske. Det var inte så jätte, det var gott liksom, men jag skulle kunna beställa någonting annat på en sushi restaurang typ som yakiniku som skulle vara godare. Fast om du äter sushi mer så kommer det bli godare. Ju mer man äter av sushi, ju godare blir det, eller hur? Ni håller med mig. Håll med mig, skriv att ni håller med. Och sen gör en bild på vår app när ni håller med mig. Antingen gör ni en bild på när jag sula, eller så gör ni en bild på när jag säger sushi blir godare ju mer man äter och att ni sitter bredvid och håller med mig. Det känns som ett otroligt tråkigt bild. Jag tror jag ger sushi 3. Jag tycker jag jobbar med pinnar, får ont i handen, får kramp i handen. Jag vill äta en kniv. Och fast det är en vanlig sak. Jag tycker inte om wasabi. När man äter den så här bara. Nej, men du ska inte äta. Jätteäckligt. Nej, men du ska inte äta. Men det kanske ska skriva på någon så här, ha med en lapp så här. Ät inte här, dra på. Nej, jag håller ska de ha med en lapp där den står? Det är väl självklart. Det är samma sak som i flygplan har de ju med så här, lappar om hur man ska överleva en flygkrasch. Det där. Ifall du inte hade sagt åt mig att jag inte skulle äta hela saken här gräset. Då hade ju inte antagligen varit död. Jag hade tagit in allting på en gång nu. Ja, men då är det tur att man är med. Man måste ju vara, man kan inte äta sushi själv. Nej, jag sänker det nu. Det får fan 2,5. Nej, du har alltså sagt. Jo, men det är bara att jag tänker på det jag gillar som mest. Det jag gillar bäst. Alltså den bästa maten så här. Det var inte det här. Nej, men vad är det då? Jag vet inte, men jag vet inte, Joel, gud. Vadå, tycker inte du om tacos eller pizza? Jo, jag tycker om det. Varför säger du att vi tycker om det? Ja, men det är bara för att det är köttpullar och potatis mot det. Det är också gott. Köttpullar är jävligt gott. Köttpullar med potatismos är jävligt gott. Det är typ en av mina favoriträtter. Men det hör inte hit. Utan det jag tycker är att ni har så svårt att prova nya saker. Och när man bara, sushi är 2. Nej. I och för sig var det inte så bra sushi, men ja. Det var allt för den här mukbangen. Tumma upp såklart ifall ni gillar såna här typen av videos. Och ifall ni vill att vi ska göra mer. Ifall vi får 100 000 likes, då vet jag inte vad vi gör. Och här har vi nu en fråga till er som ni kan kommentera här nere i kommentarfältet. Vad vill ni se att vi äter nästa gång i vår nästa mukbang? Skriv det här nere, kanske är det hamburgare, kanske är det pizza, kanske är det tacos, Viktor, Emil. Ja. Ja, precis. Eller kanske är det någon annan rolig maträtt. Vi kommer att välja det roligaste. Alltså ta något lite roligt såhär. Ta någon konstig maträtt. Om vi inte kan köpa det så gör vi den. Glöm inte att prenumerera sånt där ifall du inte gjort det. Och appen, titta i appen. Det App finns Store. På Android, Google Play och på App Store. Finns det på Windows Phone? Nej. Vi ses tills dess. Farväl. Hej då. Vadå?
Ja, kom in hit bara för att berätta att du är mycket bättre person än jag är. Okej, jag har inte tid med det här. Jag ska nämligen iväg och träna. Någonting jag verkligen kan rekommendera till dig. Jag menar, det finns ingenting som får en att känna sig så frä.